16:05. Jag får ju frågor från kollegor och kompisar. Du, vad intressant att flytta till Ockelbo. Och vi har hört att det är växtzon 5. Hur kan du flytta till växtzon 5? När det går att flytta söderut och kunna utveckla de där trädgårdarna med hela det där sortimentet utav växter. Och så valde jag att flytta norrut. Och då är min syn på att odla trädgård, alltså egentligen odlar man inte växter. Alltså man hör ju människor säga att de odlar grönsaker, det är ju helt fel. Alltså jag hör ju till och med människor säga att de odlar blommor, det är lika felaktigt. Vad man egentligen odlar, det är plats. Plats och förutsättning för grönsaker att växa. Men grönsakeriet, det får de fixa själva helt enkelt. Och precis på samma sätt tänkte vi när vi sa så här på frågan ifrån byborna här i Ockelbo. Blir det något eller? Alltså vi hade ju sagt att vi skulle göra en trädgård då. Och göra den där trädgården som världen inte har sett och så vidare. Så kom frågan, blir det något eller? Ja, vi ska göra en rosträdgård. Och så ska vi bjuda hit 250 ädlingar ifrån södra Europa som aldrig har bott i Ockelbo. Och så räcker det nu inte den här gången. För tänk, allihop de här som kommer söderifrån resande till Ockelbo, det är ju kulturvarelser, eller hur? Man heter Chapeau de Napoleon och kommer ifrån södra Frankrike med en sång i bröstet som man vill sjunga. Och så kommer man till zon 5. Och det är det som är så fantastiskt i växtzon 5. Det går inte att stoppa näven i en fröpåse och kasta frön över axeln och tro att det blir en trädgård. Man måste förbereda jordmånen omsorgsfullt. Alltså. Och i den rosträdgård som vi har bakom oss, där tog vi kontakt med Simon Irwin, en av de där kanonerna när det gäller att designa och skapa förutsättningar för någonting så ädelt som rosor söderifrån. Och vad gör han? Man fångar värmen, att man dränerar marken och att de får tillräckligt bra matjord för att växa bra. Så att det funkar bra mycket bättre om man har skött under arbetet. Det är oerhört viktigt för att få till den här toktrivselmiljön som rosorna så väl behöver. Så att stimulera, bygga upp, kittla de uppbyggande elementen och sen hålla de nedbrytande elementen utanför. Så enkelt är det egentligen att odla trädgård. Och då spelar det naturligtvis ingen roll om jag befinner mig i Köpenhamn eller i Ockelbo. Jag menar, står rosorna och växer i Ockelbo och tror att de står i Köpenhamn och växer genom att man har kittlat de uppbyggande elementen, bra, då toktrivs de. En sak som jag gör väldigt ofta i mina trädgårdar är att jag gör det omöjligt att ta sig rakt igenom. Och det tycker jag är viktigt att man sätter stopp. Människor idag, de även när de liksom är på besök i en trädgård, de har bråttom. Den upplevelse man får i en trädgård manar till långsamhet och njutning och sinnlighet. Min uppgift, eller främsta uppgift i rosträdgården, var ju att skapa pergolan då, och
Simons tankar om det, att där skulle växa klematis. Klematisens naturliga växtplats är på trädstammar. Och det blev min inspiration till att göra den här pergolan till en stiliserad skog. Att lyfta in det här skogslandskapet då i rosträdgården. Och min lilla enkla teori, det är den att vad man har i en trädgård, det är inte bara möjligheten att se och uppleva, utan det är möjligheten att reflektera över. Ha möjlighet att odla relation till det levande livsrum som finns runt omkring oss hela tiden. Att närvaron i livsrummet helt enkelt får sig en litet stöd med trädgården som medicin. Välja en herrgård som en sorts stjärna till en trädgårdssatsning, det har en historisk förklaring. Och man har ju alla de fördelar som har med det lantlivet att göra. Drömmen om vi herrgård som något som vi kan helt enkelt använda för allas vårt bästa. Den fanns från början och det var ju det som gjorde att det gick som ett rinnande vatten. Sen vi trädgårdar började att växa fram så får det allt vidare cirklar på något sätt. Va? Det är ju människor som har haft idéer naturligtvis tidigare, men vi får styrka av varann. Och den här medvetenheten var miljön och utformningen av miljön, vad den betyder, det tycker jag är någonting som jag ser växer mer och mer i allt vidare cirklar, och det dyker upp ständigt nya saker som på något sätt har en koppling till det här. Vi ser nämligen att det finns en uppgift med att utveckla landsbygd, med att utveckla en glänta i skogen som denna. Jag minns när jag var på Rosendal, då var ju hela uppgiften, det var ju liksom att lyfta in landet i staden för att skapa lite utav en helhet, alltså. Årsloppets förvandling, sensualismen, närmare elementen för att skapa liksom en bättre miljö för människor att leva, bo och tänka och känna i helt enkelt. På samma sätt är det på landsbygden, det är bara det att nu skulle vi behöva lyfta ut lite stad på vischan. Vara lite innovatörer, vara lite spjutspetsar, vara med i debatten, utveckla begreppen och inte minst nu trädgårdsbegreppet. Min avsikt med skogens trädgård, det är att kanske lämna ett bidrag i debatten om naturen. Att hylla naturen och se naturen. För mig räcker det att förmedla känslan av natur. För i den känslan så finns en storhet som gör att vi får upp ögonen för mångfalden i naturen och ömtåligheten i naturen. Thank you.
verksamheter av det här slaget, projekt av det här slaget, de varar inte för evigt, utan de växer och sen avtar de. Växer och avtar. Och ambitionen är naturligtvis att vi måste generera nya frukter som ska ta vid när detta avtar. Och på så vis så är vi trädgårdar en av många aktiviteter i byn som har gjort att det ser ut just så här, just idag i Ockelbo. Det känns som livet har mera att ge. Ja, det ökar säkert bykänslan också. Samhörigheten inom Ockelbo. Att vi minsann kan, vi också. Lilla Ockelbo. Och det är just känslan för Ockelbo och dialekten och allt det här. Och jag tror att det betyder jättemycket också för samhället här. Det är som, jag tror att det är väldigt kreativitet här i Ockelbo. Och det ser vi ju på många områden. Vi har vi trädgårdar och basket och allt möjligt. Skulle du vara nervös? En amatörteaterförening har återuppstått efter 15 år med en väldig kraft. Och det tycker jag är fantastiskt att se. Du har 33 personer på scenen som har engagerat sig. Det är allt ifrån ungdomar till pensionärer. En som återspeglar hela bilden av samhället. Om man tänker efter hur många som kommer och ser den här föreställningen så är det 20% av befolkningen. Det kan man tänka på en stund. 20% av befolkningen går hit och tittar på allt ifrån sketcher som handlar om jakt, naturligtvis. Det kan handla om kronprinsessan som kommer till Ockelbo. Och det kan handla om vi trädgårdar. Namn och skyldar finns det inga. Bussar kommer, bussar går. Men folk och fler kan säkert vandra. De kan hjälp från Vallsberg. Om en tillrest storstadsbo skulle komma hit och se den här föreställningen från låt oss säga Göteborg, Malmö eller Stockholm, så skulle man väl vara så där imponerad över själva det konstnärliga. Men om inte människan snappar det som lever i glädjen och lever i det här mötet mellan människorna på scenen och mötet mellan de som är på scenen och de som är i publiken, då är det något som saknas hos den människan. Hur kan det här hända på en liten ort som Ockelbo? Människor som har idéer och vill någonting har liksom lite större utrymme på en liten ort. Naturligtvis så är det ju betydelsefullt då också att människor som finns på myndigheter och har inflytande på olika sätt, att de är öppna, att de är nyfikna, att de tar till sig vad människor med idéer har att komma med. Och det här är en stafett faktiskt som började i Danmark förra året av en färgstark matmor som heter Camilla Plom. Den andra ting är att kvinnorna är så dåligt representerade. Och det är måske nog för att kvinnor ju står för den dagliga mat. Och daglig mat till människor är alla möjliga slags i privat regi men också i offentlig regi. Jamen det är ju inte mer irriterande. Det vi ser som är en av de starkaste trenderna så är att man går tillbaka, letar ursprung och lokala regioner. Det behöver inte vara landsdelar utan det kan vara uppdelat på annat sätt. Och det gör att det är väldigt intressant och spännande att komma till ett sånt här ställe som Vi trädgårdar med ett sånt här arrangemang där man verkligen visar upp den kraft som finns i det lokala och som är en världstrend. I have never tasted or smelled the quality of berries in any part of the world than I have in Scandinavia. So today we've been sampling a few of the confitures or syltetøy, which is absolutely delicious. Best of all though is that people find an opportunity to create a business
have a socio-economic ability to remain in the places they were born, to preserve the traditions of quality food making, and that they can spread the message around the world of producing something very special within this particular atmosphere. Och när man står här på Vis trädgårdar och ser sig omkring och ser allt som växer, så förstår man ju att såna här trädgårdar ska det finnas precis överallt. Jag vill inte att de gäster som äter hos mig ska få en massa tillsatser, utan så naturlig mat, så bra mat som möjligt, som smakar mycket och som är vacker att se på. Det är naturligtvis en gåva att vi också har genom samarbete med Högskolan i Gävle fått möjlighet att starta upp en utbildning med just det här temat. Trädgårdshantverk, design i förhållande till hälsa. Det vill säga det har en bestämd riktning att skapa miljöer, stödjande miljöer för människor som i friskvårdssammanhang. Jag menar, alla har vi behov av att växa på ett eller annat sätt. Och hur kan man gestalta trädgårdar och aktiviteter i trädgårdar och gröna rum som stödjer den längtan av växande? Och då är det naturligtvis så, om behovet finns, för det finns, så behöver världen kompetens, kunskap, metoder för att verkligen kunna bedriva en verksamhet på ett vederhäftigt sätt. Och det är det som den här utbildningen syftar till. Ja, när man kom hit till Ockelbo så märktes det att alla såg på en att man var utifrån. Så alla säger, ja, du går på trädgårdsmästarprogrammet. Så att det verkar som det är väldigt skönt för dem att få lite nya ansikten. Det är ju alltid positivt att det kommer mer folk, va? För då händer det ju mer i byn också. För de drar ju med sig sitt när de kommer och tittar, och en del kanske till och med stannar här, va? För att det är en bra klimat här. När det gäller alla de här tusentals besökarna som har kommit för att titta på studenternas trädgårdar, så märker man något speciellt. Alltså, de känner igen sig. Va? De känner igen materialet som växer där. De ser ringblommor, de ser spenat, de ser alltså vanliga växter som man umgås med så där till vardags. Men inte bara det, utan de ser också strävandet och drömmarna som nås liksom steg för steg i små steg. Alltså precis som det är i ens egna liv. Att förvandla dröm till verklighet, det tas i små steg helt enkelt. Jag vet att näringsidkare på orten, handlare på orten märker att omsättningen har ökat. Det kommer turister hit. De stannar till, kanske inte alltid flera dagar, men även om det är bara en förmiddag så hinner de alltid göra något mer än att titta på vitträdgårdar. Jag tycker alltid är väldigt intressant att se hur folk upplever min konst när de kommer in för första gången i ateljén. Och de allra flesta fastnar för min mål som jag har målat av. Hon jobbade ju som truckförare på Sandvik. Hon jobbade fyrskift. Det var tungt på alla sätt och vis. Man upplever att folk jobbar på något sätt att de har öppnat sig mera. De tror på en framtid. Och en annan intressant aspekt just med Ockelbo är att de vet ju hur fruktansvärt hårt det här klimatet kan vara att vara som småföretagare och överleva. Man vänder alltså på slantarna upp och ner och ut och in och så vidare hur länge som helst.
Men man överlever till varje pris om man ser till att man sköter sitt. Att man gör på ett bra sätt och hjälper varandra. Utan Ockelbobornas hjälp så har jag inte funnits här idag. Jag har fått väldigt mycket uppdrag ifrån folket runt omkring här. Och det här är alltså en barnfamilj här i Ockelbo. Jag kommer nog att stanna i Ockelbo. Jag upplever det så. Därför att jag gillar det här karga. Och jag vill ju att människan framhävs i det jag målar. Och skulle jag vara i en miljö som är perfekt, då försvinner människan in i det här perfekta. I det karga, då framträds hon. Jag är här tillsammans med ett gäng konstnärer, lite utspridda från hela södra Sverige. Jag är keramiker, skulptör. Och nu jobbar jag här med lite experiment då med Salix pil som jag ska fläta ihop och binda ihop i en stor formation. Det handlar om ett möte mellan konst och trädgård. Och det kan ju bli allt då ifrån att man använder trädgården som visningsrum. Man placerar sin skulptur i trädgården. Ja, jag kommer att sakna det här stället. Nu har vi varit här ganska länge, 6 veckor, 5-6 veckor. Nu känner jag att jag har hittat många personer på väg så jag kan hälsa på till och med. Man känner igen ansikten. Och det gör man inte i en stor stad. Aldrig liksom. Inte ens i den ICA-butiken man handlar. Jag tycker vi är ganska öppna. Ja, vi som bor här, va, i den här byn. Och så är det inte så, jag tror inte det är så mycket avundsjuka här. Utan vi knuffar på varandra lite grann. Och hjälper till också för den delen. Och försöka behålla det vi har och utveckla det vi har. Jag fick lära mig här i Ockelbo att balansen mellan trädets krona, lövverket och rötterna måste finnas. Det måste finnas en balans mellan de här två delarna. Så när jag höll på att jobba med dem så blev det hela tiden aha-upplevelser. Jag fick bort ett jättelager med lera och grästorv och så växte de här rötterna fram och det blev väldigt kroppsligt, väldigt sinnligt och ja, det kändes väldigt spännande tyckte jag. Jag jobbade mycket med de här mönstren då i ekens bark och karaktären då i varmsmide som kunde få fram den väldigt tydligt, den här känslan. Och anledningen till att jag ville ha varmsmide också var just det att det här bygden då vid Stångjärnshammare och valsverk har en väldigt tydlig tradition av varmbearbetning av järn och framförallt större stycken av järn och stål som smids ut och så vidare. Så jag ville ha med det. Så mycket av uttrycket i grinden och karaktären på den har också kommit ifrån den här idén med naturen, kretsloppet. Det handlar om det här vid trädgårdar som rekreationsplats och hur man använder trädgården och naturen som återhämtning när man har till exempel bränt ut sig eller man har någon typ av problem eller så. Och man ser och förstår det här livet överallt och årstiderna som går och kommer. Och det är någonting i det som gör att man får ro. Mm.
i just komposten så har vi den här bonden från underjorden, dagmasken då, som lever och verkar då. Och här är det väl dagmaskarnas färd genom marken i själva grinden här som där de har grävt sina gångar och gör jord till framtida växter. Projekt som ska växa och bära frukter, alltså det är timing. Och där tror jag att det finns en likhet mellan trädgårdsmästare och samhällsutvecklare i övrigt. Nämligen att ha idéerna, många, fler än vad som är möjligt att odla. Och sedan så plockar man fram de idéerna som är möjliga att odla just här, just nu. Därför att situationen i jordmånen ser ut som den gör. Det finns ju allt som kan utvecklas kring en trädgård. Vetenskap, design, konst. Allting platsar i en trädgård. En trädgård är inte som en park i en stad, utan det är ett konstverk som sitter ute på landet på det sättet. Synen på landsbygden får man hoppas får en mer realistisk och verklighetsnära form. Det är lätt att ha en syn på landsbygden där vi går och drar benen efter oss och är en tärande verksamhet. Och då är det ju viktigt att ärligt talat visa att vi har vissa kvaliteter. Vi utvecklar vissa värden som är ren samhällsnytta. Jag tror att det här skulle kunna ge inspiration och många nyttiga exempel för andra mindre samhällen, för landsbygdsorter i Sverige. När naturen dör omkring så här år så gäller det ju att ställa om kanalen, frekvensen, så att man inte dör med naturen. Och det är ju temat nu så här års. Nu börjar vi redan att lägga planer för det som ska bli nästa års evenemang och nästa års studentträdgårdar här på Viträdgårdar. Ja, Willie Nilsson. Springsteen? Ja, det är det. Känner du igen honom heter Bruce Springsteen? Som... Ja,
fem minuter, när vi har hissat upp skyltarna, så tänker vi repa plåttacket. Alltså då är det med applåder. Ja. Och vi tänker repa plåttacket med de personerna som kommer ge er blommor. Lite nervös, men det ska nog. Ingen ordning nu. Efter varning är det då. Kör! Kör vi en gång till.